12,20. Förklara varför 2x, skriver jag här. 2x är därmed 2y. Kan förkortas, är dividerat med x är därmed y. Kan förkortas, men inte den här. 2x är därmed y. Dividerat med x är därmed y. Skillnaden mellan dessa är att om jag ska faktorisera den här så får jag 2 multiplicerat med x är därmed y. Dividerat med x är därmed y. Om jag grupperar den, så nu kan jag förkorta den till 2. Men tyvärr den här, jag kan inte hitta någon gemensam faktor mellan 2x och y. Så det går inte. Så jag kan inte dividera 2x med x och y med y. Det går inte. Ni kan inte göra så. Ni måste ha multiplikation först. Som jag har gjort här. Det finns multiplikation mellan dessa två. Och sen den här. Egentligen det finns också multiplikation. Det är också 1 multiplicerat med. Så kunde jag förkorta. Men inte den här.